Vilket djur som kommer nu? Nej, puff. Ja, nu till det. Man kan ha det. Ett tips. Så ser ni. Ja, men han kommer tillbaka. Oh, yang dah dulu ni dah lepas hati arah tu kan. Som fungerar som snöskog. Det gör att det kan springa utan att komma dessutom kan man släppa ut en jättestark motor. Och gör det för att säga här. Och